Taco. Hej killen. Tar vi oss förbi. Oj, oj, oj. Kan du filma invändigt? Nej, jag hon fan det. Va? Hon är hungrig. Ja, låt henne då äta. Jag får ju hålla hon. Får jag honom här nu? Hej. Ah! Killen. Jag får inte tag i. Jag har den. Ja, ja. Ni sätter fina korg. Ja. Det är häckningskorg ju. Oj, vad du kan. Han visar sina akrobater. Han är en liten akrobat, säger han. Ja. Så. Vet ni vad? Nu ska ni få sova. I lugn och ro. Mm. Ja, det är mat här. Nej. Hon vill ju inte släppa mig. Nej. Och sätta henne i korgen igen. Det är väl där hon ville sitta. Nej. Nej. Han Han flyger runt. Nej, det är för hennes klor. Hon har inte gjort någonting. Hej killen. Ja, det säger vi kompisar, Ja, vilken akrobat du är. Mamma, det är för hon ska känna. Vilken liten Ibland akrobat känner du de är. Tack. om jag är snäll eller något sånt. Ja, det gör jag. Hej. Mm. Hej tjejen. Kommer de bli större? Nej. De är så stora. Tänk när hon får bebisar sen. Mm. Måste försöka få henne att sätta sig på en sån pinne för att slipa klorna. Hon har sittit. Mm. Visa dig. Nej. Ja. Mm. Gumman, var inte så blyg. Vi ska fixa en gunga